integraler. A-moduler. Experimentella funktioner. Ja, där har vi det. Ja. Avföring. Usurpatorer. Usurpatorer. Jag skulle vilja ansöka om audiens hos kejsaren. Skydd? Det rör sig om ett ådaläggande av ett avlopp. Ledningar av ämnet om ett skydd. Bajs är tillåtet. Intro! Var hälsad, Cesar Paxos. Medvis. Mitt namn är senator Jacobus Sacramentum Lucas. Från till Atrian Sacramentum Lucas. Sätt medvis. Jacobus Sacramentum. Jag kommer för att framställa mina tankar och idéer om ett nytt avloppssystem i detta avlånga rike. Det är uppbyggt av modulära arrangeringar och ledningar av olika likvida växter. Något som kan användas för att betesta Kejsar Cesars ekonomi och nyttabilitet. Även dokterapera möjliga. Quadrilla loqueris imbecilus non lo so o Cesare Patricus è puro greco non parla la lingua latina anzi no il greco noi lo parliamo è puro scandinavo sueco l'idioma sueco lo confrogam in fabro los baianus diarreus titicus perfectus Lillibettus. Luktus mikus. Ett modernt avloppssystem är tämligen inkonsekvent förekommande i vår värld. Ergo så är förhoppningen att det ska bli så övermåttan att man nästan kan förlärna avloppstillgången. Det är mest sannolikt kan generera stort jobb för Cesar i Slovenien. Såväl som för Spatisen. Mest sannolikhet kan generera stort jobb för Cesar i Slovenien. Ja, detta avloppssystem bygger på anala projektioner som baseras på lingua latina. Men för att inte göra en digression med lingua latina så återgår jag till avloppsrör. För att uppsätta en trolig pekuniär strategi. Latrinus! Latrinus! Visus honom. Latrinus. Longus bortus. Jaus! Vad händer nu? Lillibettus! Jag kommer att behöva gå på latrins.